Tre personer fick föras till sjukhus i morse, det här på grund av en lägenhetsbrand i Lidköping. Enligt polisen i Skövde så ska den här branden ha startat på grund av att lägenhetsinnehavaren somnat från en cigarett. I lägenheten fanns alltså en person som fick föras till sjukhus med ambulans, och ytterligare två personer i samma trappuppgång har också förts till sjukhus. Lägenheten där branden startade är totalförstörd av både elden och röken. En förundersökning om allmän farlig vårdslöshet är inledd.